Du har köpt snus som du... Hej förresten, vad kul. Det var länge sedan vi var här, känns det som. Ja, hej, välkommen till en ny show här på Har Snus-kanalen. På YouTube, i Sverige, i världen. Och du har en snus med dig nu som är en variant som du kanske gillar. Ja, jag har... Det är en nyhet. Det är en världsnyhet. Noxblå stark. Noxblå stark. Gillar du starka saker? Nej, jag gillar inte starka saker. Jag gillar stark mat. Speciellt pad thai. Jättegott, starkt. Beställ en extra stark. Men snus, i och med att jag så ofta snusar två, så blir det lite för starkt för mig. Den är alltså, ser ut som den vanliga typ, skulle jag säga. Förutom att det står stark och så lite rött där uppe. Och vi ska prata om designen nu. Ja, jag menar, det är bra att vi gör. Okej, bra. Vi är redan igång här med designsnack. Jag får känslan av att den är uppdaterad. Ja, den är uppdaterad. Alltså allmänt, det känns också som att den är typ mer shiny. Den är lite, alltså... Det är premium. Ja, jag tycker... Kan vara ett premium. Ja, men kan vara, alltså, men den är fan nice, alltså. Ja, den är faktiskt nice. Den är skitsnygg. Och den har en viss självsäkerhet i sig, den här dosan. Den har ju funnits länge. Ja. Så den borde ju ha liksom... De har ju steppat upp. Det tycker jag verkligen. Men det är extremt... Hög kvalitet skulle jag säga på dosan och liksom det, den är fan inte påklistrad lite snett eller, alltså det är premium design också. Ja, det är premium design. Men kommer den vinna liksom designpriset 2020? Nej, den är inte mindblowing och det är inte nytänkande så. Det är en klassisk dosa, men den är clean. 8 betyg i design för Nox Blue Stark. Stark. Alltså det heter blå stark vit eller blue strong white. Ja. Nu heter den alltså blue stark white. Ja, det är helt idiotiskt. Stark betyder ju liksom Stark Industries i Iron Man eller vet du? Ja, men stark är väl betyder väl fan heter det stark. Alltså det är typ öknen är stark, stark. Okay. Alltså, är det någon som vet vad Filip menar? Nej, men kommentera alltså, här nedanför. Alltså jag gillade verkligen påsen. Jag känner igen lukten. Alltså jag känner igen lukten. Men det var länge sedan jag hade sån här snus i mig, så att säga. Jag gillar ju dem. Ja. Det kanske är för det är nostalgi för att jag alltid har liksom... De känns igen. Jag känner igen de här påsarna. De passar mig bra. Vad är det så kul nu? Tänker du på punkkulor eller? Ja, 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 alltid. De är lite starka faktiskt. Jag vet inte om jag blir fjantigare eller om de bränner. Mest det. De är ju starka. Så det är bra att de bränner. Ja. Då har de gjort rätt. Det är sant. De här pilarna, de har inga sjukhusfläckar. Sjukhusfläckar? Sjukdomsfläckar. Jag tycker den är lite skrövlig. Alltså den är lite, den är inte så mjuk och len. Va? Nej. Den är jättemjuk och len. Nej, den är inte. Den är ganska... Fan, är du en vanlig för jävla len eller pissnus? Så här ska snus kännas. Nej, jag säger inte att det är jättedåligt, men jag... Det låter så, Filip. Ja, alltså, det låter som att du är väldigt negativ just nu. Ja, men alltså typ de nya One exempelvis, de är mycket lenare. Okej. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Det är inte top of the line, så att säga. Alltså, jag tycker att de är ganska lena. Ja, men ganska lena. Men så här, de är fluffiga. Ja, det är de är som små kuddar av moln. Ja, de är ju tjocka och så vidare. Ja, och det är också 19,2 gram, vilket är ganska mycket. Full dosa är 24, brukar vi säga. Brukar vi säga det? Ja, jag tror det. Det är det vi brukar säga. Som vi brukar säga här på Harry Snus-kanalen, en full brilla, eller nej, jag skulle bara, en full dosa är 24 gram. Det är en vanlig, skit. Ja, white snus. Ja, gör det, absolut. Den är förmodligen lite billigare än de lyxigaste påsarna, därför är den inte så len som du säger. Men det gillar. Ja, det är bra, det är 8. Ja, det är 8. Nu ska vi prata om någonting jävligt viktigt. Ja. Här är viktigast av allt. Och det är priset. Priset, vad kostar en sån här Nox? De var ju billiga förr, ja. Så jag vet inte om de är billiga längre. En stock kostar 239 kronor. What? Alltså det är unheard of. Och det här är på snussidan.se. Ja. För det är alltså 24 spänn per dosa. Ja. Det är 23,90 om man ska vara peter. Ja, man ska vara superpeter. Köp stock på internet. Du sparar pengar, du kan köpa hur många du vill och hur få du vill. Det är jättebra. Men det är billigt. Det är skitbilligt. För så här mycket snus. Ja. Och stark snus. Det är 19,2 gram. Den är stark. Den är nice. Det är bra. Det är, fan. Och det är min favoritsnus. Ja, det är... Ett av mina favoritsnus.
Det är helt sjukt faktiskt. Ja, det är faktiskt helt sjukt. Jag måste säga att bra jobbat. Det betyder att de andra är alldeles för dyra. Ja. Framförallt det. Exakt. Men... kan du skapa så här bra dosa och snus för fucking 24 spänn, då borde alla andra kunna göra det också. Exakt. 10 poäng. Ja, det här är faktiskt 10 poäng. Det är 10 poäng. Det är ingen snack. Jag tror att det är första gången vi ger 10 poäng i pris till någon snus. Okej. Okay. Unheard of. Fan vad bra. Men inte känd för att vara cool. Nej, alltså just priset där tyvärr går ju rakt emot i smocka på coolhetsfaktorn. Ja. Tyvärr. Designen är ju kanske inte svincool, den är ju väldigt klassisk. Mm. Känns den nu för tiden i alla fall. Vilket å andra sidan inte är superocoolt, men det är inte... den är inte så här wow på den här. Det är inte wow. Det som väger upp coolhetsfaktorn är ju att den är stark. Mm. Och att... Ja, that's it. Ja, det är typ det som är slut lite coolt. På coolt. Ja. Ja, exakt. Sen är det inte så mycket mer coolt. Så jag tycker ändå en sexa. Ja, sex är en lätt värld. Ja. Den är värd sex. Nu ska vi prata vardagsfaktor. Det här. Och där, alltså nu vill jag nästan höra. Alltså Patrik tjatar om den här jävla snusen. Ja. Fast inte starkt då, men... nej, inte starkt. Men vardag. När folk skriver till oss på Instagram, det ligger en länk ner i beskrivningen om ni vill kolla på den. Kommer du att göra det? Nej, jag är om allting. Nej, kör nu. Okej. Folk som frågar på Instagram vilken min favoritsnus är, om de frågar specifikt mig, då brukar jag säga Nox Blå faktiskt. Hmm. Att det är en av mina favoritsnus. Jag har flera, men det här är en av mina favoritsnus. Och det är för att den har lagom mycket smak, som vi kommer till sen. Den är billig och den är perfekt till vardags. Och man snusar ju 99% till vardags. 99% av mitt liv är till vardags. Sant. Alltså, vad är inte vardags? Typ när jag ska typ så här. Vad fan är inte vardags? Ja, men typ om jag ska gå ut och festa. Ja, det är inte vardags. Och jag ska så ha en sån här, jag måste ha någon skrytsnus som jag kan lägga ut på drinkbordet så att jag ser lite cool. Men nu är vi inte ute i coronatider alltså, men innan vi var alltid ute och festade, vi ser jävla galna. Oh my god. Då vill man ju inte komma med Nox Blå och lägga ut på liksom kaffeopra-bordet. Nej. Men man sitter hemma och gamer eller lanar eller något sånt där. Ja, då är ju det här en väldigt bra snus. Ja. Håller verkligen med. Men får den 10 eller 9? Alltså, jag fattar inte. Vad gör så att den inte får 10? Det är en bra fråga. Det är en bra fråga. Nej. Alltså 10 är ju så här, det är bra på alla saker. Ja, det är sant. Ja, det är 10 poäng för den är ju billig också. Hållbarhet. Jo, men alltså den håller bra. Den håller inte amazing, men den håller bra. Mm. Jag skulle säga att det är liksom en hög nivå, inte bästa nivån, standardnivå för en white snus. Men så här, i och med att pappret känns lite tjockare, håller den håller längre än en one. Tror du det? Det kan jag göra. Ja, det är bra. Så jag skulle säga att det är en 8. Okej. Okay. Vi kör 8. 8 på hållbarhet. Nu ska vi prata om smaken och lukten. Den har ju försöker härma General Göteborgs AP. Va? Gör ni inte det? Nej, det här är ju General White mer. Aha. Men alltså, är den blå då? Bra fråga. För jag tycker inte att det här är så mycket enbär i den här. Alltså smaken är inslag av citrus och lavendel. Ja. Lavendel. Mm. Det är ju som, vad heter den? Nej. Inte den. Jo. Mm-mm. Som Lundgrens Öland. Ah. Den var lavendel. Okej, okay, snyggt. Det hade varit kul att ha en Lundgrens lavendel här och jämföra. Fan vad kul det hade varit. Vänta, kolla här. Nu är vi inne på snusbolaget.se. Där kostar 10 pack vanliga 270 kronor. Ja, det är dyrare. Det är dyrare. Och en dosa kostar 32, så det var billigare en dosa. Ja, ska du köpa en dosa, gå in på snusbolaget. Ska du köpa 10 pack, gå in på snussidan.se. Ja, det var ju bra. Det är fan pissdyrt här. Ja. Köp aldrig saker på snusbolaget.se igen. Om du inte vill det. Alltså jag tycker ändå att det är väldigt nära General. Mm. Alltså det är ju citrus, så där kommer det ifrån. Ja. Men alltså det är bra smak. Jag är ingen superfan faktiskt av Göteborgs Europeas enbärsmak. Mm. Jag tycker den är lite så där. Anyways, jag trodde också att den här skulle vara mer åt det hållet i och med att den är blå, så här härmar så. Men nej, den här har mer en egen smak. Ja. Som är ganska nära General.
Men det är det närmaste jag säger att den kan komma, men det är inte helt general. Nej. Men det är bra, jag tycker det är nice. Det känns också som en standard. Den är inte neutral. Exakt, den är en neutral smak som man kan ha. Därför är det en bra vardagsfaktor också. Just för att man kan ha den här smaken i från morgon till kväll i resten av ditt liv. Ja. Snustillverkare fattar, lägger vi in citrus och lavendel så blir det en okej snus. Det är inte rocket science. Nej. Så 8. 8 i smak. Och nu ska vi plusa upp allt det här. 58! Ja, det var mindre, jag trodde. Ja, men det är bra. Ja, det är jävligt bra. Men fan, jag är lite besviken. Jag trodde den skulle få över 60. Ja. Har ni några tips på vilka snus vi ska testa i nästa video? Kommentera nedanför. Vill ni följa oss på Instagram kan ni gå in på Har du snus? Och i nästa video... Real hot girl shit. Har vi fått paket här som inte Filip vet vad det är? Spännande. Nästa video. Ha det bra! Hej då!